Ja, trean. Ta trean. Nej, kanske inte förresten. Det gör det inte. Tror du inte det? Nej. Men du hade en jättetydlig plan och så byter du bara. Fyran istället. Va? Ska ta fyran istället. Nej, nu! Ja, förlåt. Fyran. Fyra! Oj! Det var blött. Oj! Mm. Varför är det ingen is till punchen? Ja, jag har en på den. Ska vi ta den? Skratt. Vad heter han? Skratt. Skratt? Nej. Ja, den ska vi ta. Ska vi det? Ja, absolut. Ja. Det finns med där, eller? Ja, det måste det göra. Ja, det finns med där. Det finns med där. Okej. Okay. Mm. Hej. Mm. Okej. Okay. I'm the scat man. One way or another, but this is my message to you. As a matter of fact, there's no turning back. If the Scatman can do it, so can you. Everybody says the Scatman stutter, but doesn't stutter when it sing. This is no telling you right now, as the Scatman and the stutter, it's the same thing. I'm the Scatman. Who's the Scatman? I'm the Scatman. Are you ready? Come on. Herregud. Varför är det ingen is till punchen, Per?